Hej och välkomna till den här lektionen där vi ska prata om objektorientering. Och exemplen kommer vara i Java. Så det här kommer vara fokus på inte objektorientering ur syntaxsynpunkt, utan mer hur kan man tänka kring objektorientering och hur hittar man lämpliga klasser till exempel. I objektorientering så är det då två begrepp, eller det är många begrepp, men speciellt två begrepp som är väldigt centrala. Och det är coupling och det är cohesion. Och de används ju ofta på engelska, så jag kommer använda dem på engelska när jag pratar om dem. Och när det gäller coupling så kan man då översätta det ganska väl med koppling. Och det man vill eftersträva då är ju då en svag koppling, low coupling. Och det är helt enkelt kopplingen mellan olika klasser. Vi vill inte ha starka kopplingar mellan klasser. Och varför vill man inte ha starka kopplingar utan svaga kopplingar? Och det gör ju att om vi ska uppdatera, behöva ändra i en klass, då vill vi att det ska påverka så få andra klasser som möjligt. Därför att programvara utvecklas ju inkrementellt och iterativt, att man bygger på hela tiden. Och dessutom är det ju så att för att en programvara ska fungera så måste den ju kunna uppdateras hela tiden. Alltså det är ingen som skriver det perfekta programmet direkt. Utan program evolverar ju, behöver ju ändras hela tiden. Och det är ju för att kontexten kanske ändras. Det uppkommer nya saker och man vill att de ska göra andra saker. Så om en programvara ska kunna överleva måste den vara enkel att förändra. Och svaga kopplingar, low coupling, gör att det blir enklare för oss när vi ska uppdatera våran kod. Så det är väldigt viktigt. Samtidigt är det också viktigt med cohesion. Det är inte lika bra översättning kanske till ansvar, men och då istället vill vi ha då high cohesion, alltså tydliga ansvar vill vi att klasserna ska ha. För det är annars lätt om vi bara skulle ha tittat på coupling, att man grupperar ihop saker i jättestora klasser, för att då behöver vi inte ha så mycket kopplingar till andra. Utan det viktiga är ju dock att varje klass har ett väldigt tydligt ansvar. Varje klass ska ha ett tydligt ansvar. Man brukar också säga kanske att varje klass ska endast ha en anledning att behöva ändras, för den har bara ett ansvar. Det här blir väldigt abstrakt, så att det lättaste tror jag det är att vi tar ett exempel. Och då är det här då en beskrivning på ett enkelt program. Och tanken är här då att vi ska göra det här. Vi ska koda det här programmet. Och hur ska man då tänka? Det här spelet är något där höger eller lägret, väldigt enkelt. Man har en kortlek, men man tar fram ett kort. Ett spel som är vanligt spelkort. Och så ska man gissa om nästa kort är högre eller lägre. Gissar man rätt får man en poäng. Och gissar man fel så är spelet slut. Så när man har en sån här beskrivning, det enklaste sättet att hitta kandidater till klasser, det är att leta efter alla substantiv. Och det är inte säkert att alla de här sen kommer att bli klasser, men då har vi i alla fall kandidater till klasser. Alltså, då kan vi diskutera kring dem om de kommer vara lämpliga eller inte. Och sen får vi också se när vi börjar skriva kod om vi tycker att de är lämpliga eller inte. Så vad har vi för substantiv här? Vi har ju då spelet högre eller lägre, vilket egentligen kanske är två substantiv, men de hänvisar ju till samma sak. Vi har kortlek, vi har jokrar, vi har kortet, vi har spelaren, vi har kort, vi har spelaren igen, vi har hon. I det här fallet så hänvisar ju hon till spelaren. Vi har poäng,
Vi har kort igen. Vi har hon igen. Och vi har spelet. Så om vi summerar de här och grupperar dem. För flera av de här hänvisar ju till samma sak. Till exempel kort och kortet. Spelet och spelet högre eller lägre är ju samma. Så om man då grupperar ihop dem. Så säger vi spelaren, spelaren, hon och hon. Det är ju samma sak eller alltihopa. Och då sen abstraherar vi ur då, vad skulle en klass kunna heta? Och då vill vi rent generellt att klasser ska ha namn i singularis obestämd form. Och då blir det spelare, det blir spel, det blir joker, det blir poäng, det blir kortlek och det blir kort. Och i vissa fall så matchar de här väldigt bra. Det är exakt samma ord som de vi hade förut. Det här är ju då 6 stycken kandidater till klasser. Men redan nu kanske vi kan uttala oss om att det finns någon eller några av de här som är ganska, eller olämpliga bör de inte vara, men som vi förmodligen inte kommer behöva som klasser. Och det första är ju jokrar, därför att beskrivningen sa ju att vi har en kortlek utan jokrar. Då känns det ju väldigt onödigt att vi skulle göra en klass för jokrar eftersom vi inte vill ha jokrar med i programmet. Den andra som vi kan gissa oss till kommer vara onödig, det är spelare. För vi kommer göra ett enkelt dataprogram där spelaren är den som kör programmet och sen sitter och skriver in saker. Så för oss kommer det kanske inte vara relevant att behöva modellera spelare i en form av klass. Hade det varit ett större spel, och då finns det kanske saker vi vill komma ihåg om spelare. Att man har några default-inställningar eller sådana här saker. Då finns det kanske en poäng av spelare. Men utifrån beskrivningen känns det ju väldigt osannolikt att vi skulle behöva ha den. Men de andra 4 kan vi nog inte, i alla fall i det här läget, utesluta någon av dem. Så vi har ju spel som blir då själva egentligen både spellogiken och användargränssnittet i det här fallet då. Det är egentligen kanske 2 olika saker, men det är ju väldigt litet spel där, så vi får se hur det blir. Vi har poäng, vi har kortlek och vi har kort. Så ganska tydliga entiteter. Och om vi skulle då tänka, vad kommer de här ha för relation till varandra? Så kanske vi kan få en sån här bild då, ett väldigt enkelt klassdiagram då. Och här som ni ser då är de då översatta till engelska. Jag gillar ju generellt sett att vi namnger saker på engelska även om det fungerar med svenska Java. För en av poängerna med programmering just är ju att det är lämpar sig så väl internationellt sett. Så det är bättre att lära sig att koda på engelska. För då funkar det inte bara i den svenska kontexten. Så här då är då spel, game. Game behöver vi då känna till både poängen, score, och kortleken, deck. Och förmodligen också det enskilda kortet, card. Och en kortlek består ju av ett antal kort, så vi har ju förmodligen en relation där också. Och den här pilen här, det betyder ju då någon form av användare känner till. Det kan vara att det är en instansvariabel, men det behöver inte vara det. Det skulle bara kunna vara att den får in den i någon metod eller någonting också. Så om vi ska tala lite grann om coupling och cohesion då, så det absolut enklaste när det gäller coupling här, det är att vi inte har någon pil eller någon relation där det är en pil åt båda hållen. Alltså att game till exempel ska känna till deck och deck ska känna till game. Då får vi en väldigt stark koppling. Sen skulle det kunna vara att även en enkelriktad pil sen när vi börjar koda skulle innebära att vi får en onödigt stark koppling. Men i det här skedet så är det ett ganska lätt sätt att se. Och ibland får vi sådana kopplingar. Alltså vi behöver ha en pil åt båda hållen. Och då finns det lite
saker runt det också för att försöka göra den kopplingen svagare. Men det kommer vi inte gå in på här nu då. Och när det gäller cohesion, precis som tidigare, alltså det är viktigt här då att vi inte tänker att oj, nu har jag någon pil för mycket. Men om jag klumpar ihop kard och deck i samma, ja, då kan jag ju ta bort två pilar. Utan det är inte det som är poängen. Utan det är då viktigt också att varje klass har ett tydligt ansvar. Den har bara en anledning att ändras. Så då ska vi gå vidare och skriva koden till här. Så får vi se om vi behöver alla de här klasserna. Och hur de här klasserna sen kommer att se ut. Jag kommer använda Eclipse under den här tiden. För att jag råkar vara mest van vid det. Och då är frågan då vad vi ska börja med här då. Vilken klass? Och då har jag redan skapat ett package som heter Higher or Lower. För vi vill ju generellt sett aldrig använda default package. Package ska alltid ha endast gemener, alltså aldrig stora bokstäver i package namn. I klassnamn är det ju annars vanligt att vi börjar med stor bokstav. Och varje gång vi har ett nytt ord så har vi en ny stor bokstav. Men det har vi inte med package, utan där har vi alltid bara gemener, små bokstäver. Så att vi skulle kunna börja med något väldigt konkret, ju, till exempel att vi gör card, alltså ett vanligt spelkort. Den har vi förmodligen en ganska god bild av, och så skulle vi kunna göra deck, kortlek efter det. Och sen kommer vi då till game, och gör vi den sista, eller och poäng också, den där. Score heter den nu. Jag höll på att glömma bort här. Så vad behöver ett spelkort då? Så om man ser till endast den här uppgiften så behöver den egentligen bara ett värde, va? För det vi är intresserade av hela tiden, det är ju om ett spelkort är större eller mindre än ett annat. Dock kommer vi gärna vilja även ha med vad har den här för, alltså för färg eller vad man brukar säga. Alltså om det är hjärter, rutor, klöver eller spader. Därför att vi vill ju i spelet kunna skriva ut de här. Alltså det blir ju inte alls samma känsla i spelet om vi skriver ut bara en siffra och så ska man gissa högre eller lägre. Utan vi vill ju ha känslan av att det här är ett riktigt spelkort. Det här kommer ju vara ett kommandobaserat spel så att det kommer inte vara någon bild på korten. Det hade ju varit ännu tydligare såklart. Men den skulle kunna heta value. Och här då ser ni att jag gjorde ett underscore. Och det är ju en sån här gammal vana från långt tillbaka när egentligen editorerna inte var så bra. Utan vad skulle kunna vara poängen med det? Alltså att man ville namnsätta sina instansvariabler på ett annat sätt än sina lokala variabler. Och då skulle liksom ett sätt kunna vara att du har kanske ett M framför, du har ett underscore framför eller någonting. Och det här rör ju egentligen från den tiden när editorerna inte var så här bra. För att nu ser vi ju ändå att alla mina instansvariabler kommer bli blåa. Och det kommer ju inte mina lokala variabler bli när jag använder den här editorn. Så min editor kommer ju ändå bestämma eller berätta för mig vilka variabler som är instansvariabler. Men jag kan tycka det är lite trevligt. Och poängen är ju också om man skickar in värden till exempel konstruktorer. Så behöver man inte hålla på att tänka att de blir, om den här bara heter value utan underscore, så skickar vi in value i vår konstruktor förmodligen också. Vi kommer ju se det som exempel. Men jag tänker mig också att vi har någon, alltså suit heter det väl på engelska, alltså den färgen på korten. Så det är det vi har. Och rent generellt, vi börjar alltid och sätter så snäva scope som möjligt, alltså synlighet på allting, både på metoder och på instansvariabler då. Och så har vi då en konstruktor. Och då vill vi förmodligen skicka in de här till här. Precis som vi pratade om. Fördelen här då, för nu vill vi ju tilldela den. Hade den bara hetat value, våran instansvariabel, då hade ju programmet från början inte förstått, så att säga, är value
den här parametern eller är den här? Och då hade vi ju fått gardera oss med att göra något sånt här då, istället för att säga vilken som är instansvariabel. Så det är ju då en poäng att det slipper vi när vi har en annan namnsättning på instansvariablerna. Ja. Och vad vill vi för att det här spelkortet egentligen ska kunna göra i spelet då? Ja, dels måste vi ju kunna plocka ut värdet, för vi måste ju kunna jämföra två kort, se om de är högre eller lägre än varann. Så antingen skulle vi kunna ha då en metod för att plocka ut värdet. Alternativt hade vi kunnat haft en metod som gör jämförelsen istället då, då. Men jag tror i alla fall att vi börjar så här. Det känns som det enklaste i alla fall. Inga konstigheter. Sen som vi pratade om också. Om vi ska få känslan här för att det här verkligen är ett riktigt spelkort. Då vill vi kunna förmedla det till den som spelar det här. Alltså och kunna säga att det här är till exempel Klöver 4. Och då vill vi ju... Vi vill helt enkelt hämta ut det på något sätt. Och det gör vi enklast kanske genom att överlagra metoden toString. Det är ju en metod som finns i alla klasser. Som finns då i objekt som alla klasser implicit ärver ifrån. Och då kan vi så att säga överlagra den. Och sen så sätter vi ett värde här istället då. Och då är frågan här, då vill vi ju helt enkelt att den här ska säga vad det är, till exempel hjärt, fast vi vill ju ha dem på engelska här nu då. Så rent generellt så vill vi då väl ha en return och så tar vi value så det blir till exempel for of four of spade eller någonting hade det kunnat stått här då. Och det låter väl bra. Problemet blir ju här egentligen då väl att value, det är ju ett int, alltså ett siffervärde. Men problemet är ju att, eller problemet, men ett spelkort så finns det ju då från 2 upp till 10. Och sen är det knäckt dam, kung, s. Och för att vi ska kunna göra våran jämförelse, då är det ganska smidigt att vi hämtar ut bara get value. Alltså att alla spelkort har ett värde som är en siffra. Men när vi skriver ut det, då är det såklart mycket snyggare att vi inte skriver ut liksom det spader 11. För att spader 11 finns ju inte i en kortlek. Utan här vill vi ju egentligen då hellre säga det spader knäckt. Men resten av klassen behöver egentligen inte känna till det här, utan det är bara egentligen som det ser ut nu här då. Så att då får vi ju helt enkelt göra det. Vi gör en string array här då och så heter det typ, vi tror att det heter face cards va. De som är alltså klädda kort på svenska. Och så gör vi en array här då. Och då heter väl knäckt jack på engelska. Dam heter queen. Kung heter king. Och s heter ace. Så det är de vi har. Och så vill vi helt enkelt då väl kolla om... Det här är ett klätt kort och det är det ju om värdet är större än 10. Är det 10 eller lägre, då är ju de här vanliga korten då. Och då behöver vi ha det värdet på något sätt va. Så om det är större än 10 så ska vi då helt enkelt plocka ut vilket det är.
så att säga, då kan vi inte bara ta skickar in value här, för att då får vi så att säga, när det är en knäckt då skickar vi in 11, men indexplats 11 har vi ju inte. Vår array innehåller ju bara så att säga de klädda korten. Så vi måste ju då, och då kanske man först tänker att då drar vi bort 10. Men det blir ju kanske inte rätt heller. Vi tänker att om vi har en knäckt, då har ju den värde 11. Drar vi bort 10, då får ju den värde 1. Men den ligger ju på indexplatsen 0. Så vi måste dra bort 11 från den väl då. Och är det så att det inte är ett klättkort, så lägger vi ju helt enkelt, då gör vi om det här int-värdet till en string bara. För då blir det väl mycket lättare. Då kan vi behandla det på samma sätt sen. Alltså oberoende av vad det är, så gör vi om värdet till en string. Och sen sätter vi ihop de här då. Det borde funka, va? Och då borde det inte vara något mer. Och är det någonting mer, då tror jag att vi kommer att märka det sen. Så vi kör helt enkelt en ny klass här nu då. Och då kör vi då deck. Att vi helt enkelt gör en klass som ska motsvara en kortlek. Som då kommer bestå av ett antal kort. Närmare bestämt 52 stycken. Och vad ska vi då ha för någonting i våran kortlek? Vi behöver ju förmodligen då ha någon form av instansvariabel där vi lagrar alla kort som finns i den här kortleken. Och då har vi någon form av lista som inte ska bestå av andra kortlekar utan av andra kort. Och den kan heta typ cards då. Och då behöver vi då importera list. Och här är det också det, list är ett interface. Alltså vi kan inte göra en konkret klass av list. Sen finns det ett antal klasser som implementerar det interfacet. Så som ArrayList och Vector och en uppsjö av andra. Men oftast är det så att behöver vi inte metoderna som är specifika för just en sån här subklass, till exempel för ArrayList. Den har ju vissa metoder som är specifika för den, just för att den sedan lagrar saken in i Array. Eller att vi har LinkedList som har metoder som är specifika för att det är en länkad lista i botten då. Nästan aldrig behöver vi använda dem, och då är det bättre att vi alltid jobbar mot interfacet. För gör vi det, då kan vi utan problem, om vi kommer på att det är en annan konkret klass som skulle lämpa sig bättre, till exempel prestandamässigt när vi testar där. Nu kommer ju prestanda inte vara ett problem i det här programmet. Men det gör också att det hjälper oss ju med den här coupling-frågan. Genom att arbeta mot interfacet så gör vi oss inte beroende mot en konkret klass. Även om sannolikheten att de konkreta klasserna här kommer ändras eller liknande är väldigt liten, så bör vi alltid ta för vana att göra det. Vi behöver ha en konstruktor. Vad bör vi göra i konstruktorn? Ja, då bör vi ju skapa våran kortlek helt enkelt. Alltså fylla den här listan med 52 stycken spelkort. Och då är det generellt så att vi inte vill ha en massa kod i våran konstruktor. Utan det är bättre då att vi skapar en hjälpmetod för det. Och den vill vi då sätta till private förmodligen. Som ska göra den här kortleken. Och den skulle kunna heta typ create deck då. Hade väl varit intuitivt. Och så gör vi helt enkelt så att vi anropar den här bara. Och i våran create deck, vad vill vi göra där? Ja, vi vill ju helt enkelt
ha en loop helt enkelt då, och skapa alla de här. Och då vill man ju ha i två olika. Vi vill väl ha en nästlad loop. Vi vill ju skapa både så att säga ett antal kort i varje färg, men vi vill ju skapa flera färger också. Och som det är nu har vi väl inte någonstans heller information om de här. Så att precis som vi gjorde med de här klädda korten, så behöver vi ju då ha någon form av hjälparray här, så vi får namnen på vad heter de här olika färgerna. Och då vill vi då ha spader som heter då spades. Och egentligen så är det väl, om man hade lite bättre koll på det här, så är det väl också så att de säkert din kortlek kommer i en viss ordning, skulle jag tro. Och det är säkert inte den här ordningen. Men det spelar inte så stor roll. Vi vill ju alltid jobba med en blandad kortlek här. Men spader, hjärter, ruter, klöver, de ska vi ha då. Och så behöver vi väl skapa den här listan. Och här då när vi kör new, nu måste vi bestämma vilken konkret klass, alltså vilken konkret typ av lista vill vi ha. Och så behöver vi se till att den importeras också. Och då tar jag bara ArrayList här. Det spelar ju ingen som helst roll för den här implementationen. Så då råkar jag bara tycka att den är enkel att skriva, inte vet jag. Vi hade lika gärna kunnat ta vilken av de andra som helst. Och så vill vi förmodligen ha en nästlad loop här då. Och då tänker vi oss bara, egentligen spelar det ingen roll här, men vi tänker oss väl att vi har i den yttre loopen de olika färgerna. Och sen liksom skapar man de olika färgerna, för så ligger de i en kortlek. Även om våra säkert kommer komma i en annan ordning färgerna än vad de gör i en riktig kortlek. Så vi börjar räkna på 0. Vi kör den så länge vi inte går över den där. För vi vill ju helt enkelt loopa igenom den här array and suits som vi har skapat här nu. För vi ska ju skapa de här fyra färgerna. Och det kommer den där göra. Och som vi sa då, vill vi ha nästa loop. Så för varje färg vill vi sedan skapa alla spelkorten i där. Och här är frågan om vi egentligen... Vi hade ju kunnat börja på 0 här, men det är ju egentligen lite opraktiskt. För sen när vi ska skapa korten, då är det ju lättare om vi bara kan skicka in säkert J som parameter. Och det finns ju inget spader 0 till exempel. Och det finns inget spader 1 heller, utan det spelkortet som har lägst värde har ju värde 2. Så då skulle vi kunna börja och räkna på 2. Annars hade det gått bra att börja på 0 och så lägger vi på 2 bara när vi skickar in det i som parameter. Men det känns ju lite onödigt när vi istället kan ändra kött, sätta den här till 2 istället. Då. Hur länge ska vi fortsätta då? Ja, vi har ju spelkort 2 upp till 10. Och sen har vi då knekt som är 11. Dam som är 12. Kung som är 13. Och S som är då 14. Så nu säger jag här då att det ska vara större eller större än. Så länge J är mindre eller lika med 14. Så kör vi vidare. Annars hade vi ju kunnat sagt så länge den är mindre än 15. Men det blir tydligare att just 14 ska vi gå till. Och så sätter vi på 1 på J varje gång. Nej. Och då tar vi då våran samling här. Och så ska vi lägga in kort. Och så skapar vi då helt enkelt ett nytt kort. Och då vill ju den som första parameter ha in vilket värde den har. Och det är ju J. Det andra den vill ha in är då vilken färg den är. Och det är då den här. Och då, nej, 0 kan vi inte skicka in. Vi skickar in I såklart, ja.
Det borde ju berätta. Alltså, då kommer ju den börjar på 2 hela tiden och räknar upp. Och så kommer vi börja här från början. Då kommer ju i vara 0. Så då kommer vi få alla spader i första gången vi gör. Alltså de... Vad blir det? 13 kort, va? I spader. Och sen nästa gång kommer vi få 13 kort i hjärter. Ja, det borde väl bli bra. Och sen kan vi returnera den här. Ja, vad kommer vi förmodligen behöva ha några fler metoder här nu då? Vi måste ju på något sätt väl få ut ett kort från den här kortleken. För då kommer ju vårat spel ha en kortlek. Och så kommer vi kunna hämta ut det. Och den metoden måste ju vara då public. Och den vill vi ju ska returnera ett kort. Den skulle kunna heta getCard, men det kanske är bättre att den heter något sånt här. Alltså att man, det blir väldigt tydligt att vi alltid drar det översta kortet. Heter den getCard, då tänker vi kanske att vi skulle kunna hämta ett kort vart som helst i kortleken. Och det kanske vi vill ha sen när vi ska återanvända den här i ett annat sammanhang. Så att då kanske vi behöver det. Så vi vill helt enkelt hämta ut något här. Och vi skulle ju kunna ta någon sån här get, men vi vill ju också göra att varje gång vi drar ett kort ur den här kortleken, då ska ju det här kortet också försvinna. Så att då tar vi ju helt enkelt då remove. Och då vill vi ju helt enkelt, det egentligen spelar det ingen roll, att antingen börjar vi på 0 här då, eller så tar vi det sista kortet hela tiden. Men hur vi definierar vilket som är det översta kortet, det är ju upp till oss om man ser det där. Så att då är det ju bara enkelt att vi tar 0 hela tiden. Mer då, just det. Uppgiften sa ju också att vi skulle ha en blandad kortlek. Så att då tänker vi alltså att vi borde även kunna blanda den här kortleken. Blanda heter ju väl shuffle på engelska. Och då skulle vi ju här också såklart kunna implementera en helt egen algoritm för det här, hålla på att byta kort emellan och sånt där. Men det där har ju någon redan tänkt på. Alltså att man ska kunna blanda om i samlingar. Och då finns det då till exempel en hjälpklass som heter Collections. Som har ett antal statiska metoder. Så att vi anropar dem direkt på klassen. Vi gör inget objekt av den här. Och den här har då redan en metod som heter Shuffle. Om jag inte missminner mig. Hade ju redan gått förbi den här nu. Två olika. Det ena är att man skickar in en eget random objekt. Det behöver vi inte göra. Utan vi skickar helt enkelt in en lista. Ett objekt som ärver av list. Och det gör ju våran. Det är superbra. Så att fixat. Sen är frågan om vi kanske behöver någon fler metod, men jag kommer inte på någon här. Vi kommer kanske märka det sen när vi gör våran game-klass. Så att vi hastar vidare. Och då är också här namnsättningsmässigt. Namnet bör ju reflektera det här tydliga ansvaret vi har. Och det här enkla UML-diagrammet, då hade vi kallat den för game. Och vi hade ju kunnat argumentera för att game är ju ett alldeles för generellt namn. Den borde kanske egentligen heta higher or lower game eller någonting. Å andra sidan skulle man ju kunna hävda att om den ligger i vårt package higher or lower, då är det lite underförstått att det är spelet higher or lower. Så att här kan man verkligen köpa att vi bara kallar den för game istället. Annars är det ett bra sätt att om du har en klass som du har svårt att hitta på ett namn, då har du förmodligen problem med cohesion. Alltså klassen har inte ett tydligt ansvar. För en klass som har ett tydligt ansvar och bara gör en sak är ofta ganska lätt att namnsätta. Så har man svårt att namnsätta är det en indikator på att man har low cohesion. Så vad ska vi här? Ja, vi skulle bara kunna ha någon
metod för att starta spelet och sen så börjar vi koda och sen så ser vi vad som händer. Och vi kan väl bara börja med att göra någon, skriver någonting till användaren att hej hallå, välkommen till spelet högre eller lägre. Och sen vill vi ju då, ja, vad vill vi egentligen göra i spelet här nu då? Vi vill ju då väl hämta in, eller först vill vi kanske, först vill vi ju presentera, visa ett kort. Fråga användare om nästa är högre eller lägre. Kolla om det är rätt eller fel. Ge poäng eller avsluta spelet. Och allt det här vill vi då egentligen göra så länge som användaren svarar rätt. Så vi behöver ju någon form av loop här. Och då kan jag tycka att det är ganska smidigt i det här fallet att vi har en while loop. Och så har vi någon form av variabel som har koll på något sånt här kanske. Boolean play är lika med true. Och så while play. Och så sätter vi bara den till false när om användaren svarar fel. Mm. Så att vi behöver ju ha koll på väl ett spelkort hela tiden det vi drar ut här. Och vi behöver för det första, vi behöver ju ha en kortlek här. Det har vi ju inte här nu då. Så här skapas den. Vi vet ju att vi alltid vill ha den blandad så vi kan lika gärna blanda den direkt. Och sen då har vi kanske då, vi vill ju ha ett kort. Hämtar vi ut det översta kortet. Och sen visar vi upp det kortet då. Kanske vi vill ha någon form av text då, eller att sånt här kort. Och sen borde vi bara kunna ta vårt card. Ja, vill vi vara jättetydliga så kan vi ju göra så där, men vi behöver ju inte göra det för att om vi skickar in den här till system.out.println då kommer ju vi alltid anropas metoden toString. Alltså att den kommer göra om den till en textsträng. För den metoden finns ju alltid. Och hade vi inte överlagrat den, då hade ju den istället skrivit ut väl att det var ett kort och så hade den gett någon objekt i det som inte var så informativt. Men nu borde det bli något informativt av det här. Och sen frågar vi användaren. Tror du nästa kort är högre eller lägre? Och sen behöver vi ta in den och nu vill vi veta om den är högre eller lägre. Då skulle vi kunna göra något sånt här va? Alltså man kan svara H om man tror att det är högre eller man svarar L om den är lägre. Så att nu har vi gjort det. Vi har visat kort. Vi har frågat användaren om nästa är högre. Så måste vi såklart då liksom ta in användarens svar. Måste vi göra innan vi kan kolla om det är rätt eller fel. Så då har vi väl någon typ av string. Som vi vill kunna fylla med användarens svar.
Och då behöver vi ta in det på något sätt. Då behöver vi, den skulle vi kunna lika gärna skapa här uppe, va? Alltså, vi skulle kunna ha en scanner. Det är ett väldigt enkelt sätt att ta in input från konsolen. Så vi skapar en ny scanner och sen kopplar vi den till system.in. Och så behöver vi väl importera någonting för den här scannern. Nu har vi då en scanner. Så då vill vi ju ta in någonting och tilldela det till våran lokala variabel answer. Och vi skulle kunna göra något sånt där. Vi hämtar en hel nästa rad. Alltså vi läser så länge tills användaren har tryckt enter. Men vi kör trim också om användaren råkar göra några mellanslag eller någon så här blanka tecken eller vita tecken heter det väl, eller? Och så behöver vi ha då helt enkelt, först måste vi ha en koll att användaren överhuvudtaget skriver någonting som är rätt. Alltså tänk om användaren i skrivet råkar skriva K, då vet vi inte vad det betyder. Och då är det så att om man skriver fel vill vi ju att användaren ska få en ny chans att... Så att egentligen vill vi ju eventuellt göra det här flera gånger. Så då kan det vara ganska enkelt, att, eller enkelt, smidigt att vi har en loop här. Alltså att säga, kör den här loopen tills vi har fått ett korrekt svar. Och vad är då ett korrekt svar då? Det är ju då att answer... Och när vi då kan titta om det är någonting hade vi ju kanske lätt göra att man tar lika med. Men lika med kollar ju inte, är ju inte bra i alla fall. För lika med kollar om det är samma objektinstans. Det skulle det kunna vara, men det behöver inte vara. Så att alltid när vi har strängar så vill vi jämföra då med equals. Och vi kör också equals ignore case. Alltså skriver de in ett stort H eller stort L vill vi fortfarande att det ska funka. Så det ena är ju då att vi kollar om det är H. Då är det ju godkänt. Och det andra är ju då om den är L så är den också godkänt. Fast nu blir det ju lite tvärtom. Va? Nu säger vi en while-loop. Ja. Så länge svaret är H eller svaret är L, då ska vi fortsätta. Och det är det ju inte egentligen, utan vi ska ju avsluta våran loop om det är H eller L. Och hur gör vi det enklast då? Det enklaste är väl att det där blir rätt. Vi sätter in inom parentes och så negerar vi hela den. Så att säga att vi kollar då, är det antingen H eller L i den här? Om det är sant någon av de här, då kommer ju hela den här bli sant eftersom det här är ett eller-tecken. Och är det här sant så negerar vi det, alltså då blir det false. Alltså kommer vi hoppa ur while-loopen. Så när vi går in det här första gången, då kommer det ju vara inte stämma, för då kommer den här vara tom, strängen. Så då kommer vi i alla fall köra den här en gång. Och sen efter det har vi då rätt svar här nu. Då kommer den här bli true. Den kommer negeras och bli false. Alltså hoppar vi ur while-loopen. Så när vi kommer ut här nu då har vi ju tagit in användarens svar. Och vi har dessutom kontrollerat så att det är ett okej svar från användaren. Så vad vill vi göra nu då? Nu har vi ett kort. Användaren har gissat om nästa kort är högre eller lägre. Så nu behöver vi då helt enkelt ett nästa kort. Sen har vi ju stavat lite fel här. Trod. Så vi behöver ju ha ett till kort då. Då ska den heta kanske typ då next card. Och då hämtar vi ju nästa kort i kortleken. Och då är det kanske snyggt att berätta för
användaren vad det är för kort här då. Att vi säger vad nästa kort är. Och vi borde ju bara kunna göra så här utan att anropa toString explicit. För den kommer ju anropas åt oss. Så nu har användaren fått sett det här och nu vill vi ju då kolla, är det här högre eller lägre? Och vad svarade användaren? Helt enkelt, svarade användaren rätt eller svarade användaren fel? Och om användaren svarade rätt så vill vi att användaren ska få poäng, och svarade användaren fel så vill vi att spelet ska sluta istället då. Så då vore det väl ganska lämpligt att vi har någon typ av if-sats här då. Så det vi kan kolla först är då helt enkelt om det första kortet har ett högre värde än nästa kort. Ja, då blir det egentligen precis, det blir ju det första kortet har ett högre värde. Alltså blir det helt enkelt att det nästa kort är lägre. Så det betyder alltså att du har, vad heter det, användaren har svarat rätt om den har sagt lägre här då. Kör vi equals ignore case equals ignore case igen. Då borde det bli så där väl. Alltså om next card är mindre än det ursprungliga kortet, då har ju användaren rätt om den säger L, alltså lägre. Så finns det ju då ett till scenario här då. Det är ju att typ samma här då, fast tvärtom då. Då blir det här då, om vi har svarat högre här istället va? Blir det rätt här nu då? Om det ursprungliga kortet är större än nästa kort, alltså borde ju ha rätt om vi sa lägre, för då är ju nästa kort lägre. Eller om det ursprungliga kortet är lägre än nästa kort, då är ju nästa kort alltså högre. Alltså, egentligen hade det kanske varit, ska vi kanske ändra det. Så det här blir väl mycket mer intuitivt va? Om nästa kort är lägre än kort och vi svarar lägre. Annars blir det ju jätteböket här. Eller om nästa kort, ja då får vi ändra de här, är högre än kort om man har svarat högre. I båda de här fallen så har ju användaren gjort rätt här nu då. Och det vi vill göra här nu då, det är ju att öka poängen med ett. Och poäng var ju då en kandidatklass här då. Å andra sidan ser vi ju här nu då, vad kommer vi använda poäng till? Ja, förmodligen hade det väl räckt med att vi har en typ av int, alltså en räknare som vi bara kan öka med där. Det känns kanske lite overkill att ha den som en klass. Vi kan i alla fall börja med att ha den bara som en int. Och skulle det vara så att vi sen ser att den kan eller bör göra mer saker, ja, men då får vi bryta ut den till en klass. Och om det inte är så, kanske får vi lite mer luft i koden, då vill vi avsluta spelet. Så då har vi sagt här uppe i våran while att vi ska köra så länge play är true. Så då borde vi bara kunna sätta play till false. Sen vore det väl kanske i och för sig trevligt här nu att bara inte avsluta spelet eller ge poäng, utan att vi också berättar för användaren
att användarna hade rätt eller fel. Korrekt. Och sen då kan vi också berätta hur mycket poäng som användaren har, va? Det är väl också trevligt, va? Och ni märker ju här också att om man skulle ha otur och få lika, så då är det helt omöjligt att gissa rätt. Men så är det ju det här. Vi kan även här säga hur mycket poäng fick man. Ja. Vad tror vi om det här då? Ja, här hade vi något galet. Den här klagar ju lite grann. Därför att den här säger, oj, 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 nu kan vi få ett resource leak här. Vi har ju öppnat en resurs. Och vi har inte stängt den här resursen. Så det ska vi göra. Och det gör vi då helt enkelt efter den här while loopen. När spelet ändå ska slutas, då kan vi ju stänga den här. Och det är viktigt att vi gör det. Lämna tillbaka de resurser vi har använt oss av. Ja, vi gör väl en main-klass också. Och vad ska den heta då? Den, kan, ja. Den skulle ju med logiken för med game, så nu säger visst min editor att den tycker att main är ett dumt namn, men vi skulle ju kunna ha higher or lower main. Nu vart det ju inte det helt konsekvent egentligen. Då, med den logiken så borde vi kanske våran game heta något annat också, men så vad vill vi göra där? Vi vill ju skapa ett nytt objekt av våran klass game. Och på den vill vi ju då anropa start game. Det är väl allt vi vill göra, va? Och så vill vi helt enkelt köra den då. Så får vi se vad som händer. Välkommen! Vi har fått Ruterdam. Sen här borde det kanske varit snyggt om vi hade ett mellanslag. Eller vi kommer på nästa rad nu. Så att om vi är en dam, då borde det verkligen vara lägre, va? Och nästa kort var ju då en tvåa. Ah, fick vi en poäng. Och så säger den nästa kort är rute tre. Tror du nästa är högre eller lägre? Och det funkar ju egentligen. Men det här var kanske inte riktigt som vi hade tänkt oss, inser vi nu väl. Alltså, jag hade ju redan fått nästa kort, hjärter 2, och så fått en poäng. Och så drar vi plötsligt ett nytt kort, utan jag vill ju, poängen är att vi ska fortsätta från den här. Och sen ska jag fråga, tror du nästa är högre eller lägre? Men så har vi ju inte gjort det i vårt spel. Det måste vi ju då åtgärda. Och det är ju helt enkelt så att vi kör ju om den här loopen. Och då drar vi ett nytt kort hela tiden. Så att vi borde väl bara kunna flytta den här. Vi vill ju egentligen bara göra det här första gången. Säga vilket som är vårt startkort. Sen från efter det här så kommer ju vi redan ha startkortet. Vi har ju väldigt lätta här nu då. Nästan 9. 9 då är det ju förmodligen så att vi har ett nästa borde vara lägre, va? Nej. Det var det ju inte. Vi
Vi provar igen här nu. 3. Tror att nästa är högre eller lägre. Det borde vara högre, va? 7. Oj, oj, oj. Det är ju väldigt mittenkort här nu då. Vi tror på högre. Och det var det. Woho! Och då borde det vara lägre nästa, va? Nej, det var det inte. Nu gissar jag ju egentligen, nu verkar, efter den här testkörningen så verkar ju allt funka precis som det ska göra. Jag tror att det finns ett fel i vårt program däremot, så vi kör lite grann till så ska vi se om vi kan hitta att det är ett fel. Eller så kanske jag har fel här nu. Kung, nästa borde vara lägre. 10, nästa borde vara lägre. 3, nästa borde vara högre. 9, och så säger den att det är fel. Vi hade en 3, jag sa att nästa kort kommer vara högre. Vi fick en 9, och så sa den att det var fel. Ja, vilken tur att vi testkörde en gång till. Och hur kommer det sig? Det verkar ju jättekonstigt. Vi hade ju en 3 när den borde jämföras med 9. Problemet här är ju då att vi jämför inte dem, utan om vi tittar här då så att vi har ju ett card och sen så, eller card är ju här ute. Och sen så är det next card som vi ändrar hela tiden. Så att card är ju helt enkelt vårt första kort hela tiden. Så när vi fick, då jämförde med en kung. Så när vi fick en 10 då sa vi ju, vi sa ju först att den skulle vara lägre, då fick vi en 10. Och så sa vi att den skulle vara lägre igen, och den är ju också lägre än kungen. Sen när vi fick 9 och sa att den var högre, så är ju 9 är inte högre än en kung. För att vi jämför med den hela tiden. Så problemet här är ju då att vi... bör göra så där, va? Alltså när vi är klar med en omgång, då vill vi ju det vi nu har i next card, det vill vi ju då tilldela över till card, och sen genererar vi ett nytt next card och så jämför vi så hela tiden. Och då borde det funka, va? Nu såg det ut som att det, och så hade vi glömt att spara den där. 5, högre, dam, lägre. 3, högre, 8, oj, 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 oj. Och då ser vi ju här nu att vi har byggt bort det där fel i alla fall väl. Eller har vi det? Ska vi säga att det är lägre? Nej! Ja! Vi har fått ett spel som funkar. Av de 4 kandidatklasserna så började vi använda 3 av dem. Card, deck och game. Och sen gjorde vi en main-klass, den hade vi inte modellerat med. Vi hade även en klass score, men den insåg vi att den kan vi representera bara som en int. Och var det så att vi egentligen inte var intresserade av att liksom visa som att de var vanliga kort, så hade jag haft card bara som ett value, då hade det inte funnits någon poäng av den här klassen heller. Men nu finns det en poäng. Och vi hade ju absolut kunnat tänka oss en lösning där allt det här låg i game. Men då hade vi ju verkligen fått ett problem med cohesion. Å andra sidan så tänker vi att just det här programmet kanske inte ska behöva förändras så mycket. Men... och vi tänker oss kanske också att vi skulle kunna bryta ut några delar här till egna metoder, men det är inte så mycket kod så att det är kanske inte så jätteviktigt heller. Så det enda vi har kvar nu, det är väl att kommentera våran kod. Och då kanske det är lättare att vi börjar i den ordningen som vi skrev koden här då. Eftersom det är jag som har skrivit koden så tar jag mitt eget namn här. Behöver vi någon mer kommentar? Jag vet inte riktigt. Kanske inte det.
Någonting sånt. Och egentligen som det är nu då finns det ju en risk att vi skulle kunna skicka in, vi skulle kunna tänka oss att vi verifierar det där. Ja, jag vet inte riktigt hur vi ska tänka kring det. Eller vill vi tänka oss att vi även i framtiden ska kunna ha kort som har andra värden, alltså vissa specialkort, men då är det dumt att vi säger så där. Då är det bättre att vi säger att vi ger något exempel så där. Vi skulle kunna ge exempel här, men jag vet inte om det behövs kanske. To string, och då är det så att här skulle vi kunna ha en kommentar, men det behöver vi inte. Alltså den här metoden har vi valt att överlagra. Alltså den här finns ju redan definierad någon annanstans. Och ungefär vad den gör då, det berättar egentligen den kommentaren. Så då kan vi säga istället att override. Det betyder att vi implicit hänvisar till object to string. Och den kommer såklart inte berätta exakt hur den här to string-metoden fungerar. Men det tycker jag inte vi behöver göra heller. Och vill man så går det däremot att förklara den såklart. Jag tycker det räcker så. Någonting sånt. Nu, det här kommer ju inte vara några konstigheter egentligen. Om vi tänker att någon som sitter där och lyssnar på det här tycker egentligen det här är lite onödigt. Med kommentarer så är det ju dels viktigt att man lär sig att skriva kommentarer. Kommentarer får ju aldrig vara en ersättning till dålig namnsättning. Så att även om vi kan tycka att det här är lite onödigt. Och det är ju frågan här också hur man ska tänka sig kring, ska vi även ha kommentarerna till de privata metoderna? Det är ju lite, vem vänder vi oss till med kommentarerna? Metoderna eller kommentarerna till de publika metoderna, de vändes ju till den som använder klassen då. Men den som kommer använda den här klassen, de kommer ju inte se de privata metoderna egentligen heller. Så det här blir ju en kommentar mer till andra utvecklare, alltså någon som eventuellt i framtiden kommer ändra den här klassen då. Men vi behöver ju öva oss i det eftersom det är en kurs. Så att då är det bättre att vi kommenterar alla metoder, även de privata. Och vi ser också här nu egentligen, om vi tänker oss att det är någon som har jättetur här. Och sen råkar svara fel rätt hela tiden, så kommer vi till slut ta slut på kort här nu då. Så att egentligen borde vi ju ha en koll för det va. Alltså vi kommer ju då till slut ropa remove på en tom lista. Och det är inte så bra. Vad säger den här då? Vad händer? Så kommer vi få ett index out of bounds exception här ju om vi har en tom lista. Och sen kan vi tänka oss att det är vi kanske blir snyggare egentligen att vi kollar, vi har en metod för att kolla hur många kort vi har kvar.
Vi hade ju kunnat egentligen tänkt oss att vi har en metod bara för att kolla om det finns kvar. Men i framtiden kanske det finns någon poäng med att vi vill också veta hur många kort det finns kvar då. Och vi kan ju lika gärna använda en sån metod. Någonting sånt här. Length heter ju inte den här, det heter ju size på. Length är ju när det är arrayer, va? Kanske ni tycker att jag har lite svulstiga kommentarer, men det tänker det är bra att vara tydlig. Vi har något sånt här då. Alltså, om det finns kort kvar, då vill vi göra det här. Och nu ser ni, nu var det ju lite så helt galet och liknande, så att då ofta finns det ju då i alla editorer, man kan bara låta editorn korrekt indentera det här. Så behöver man inte sitta, oj, förstör jag allt här nu. Och är det så att det inte finns kort kvar då, skulle vi kunna ha någon utskrift om det, och vi vill ju här också avsluta spelet då. Jag kanske har något ännu. Grattis, du är en mästare. Du klarade av en hel kortlek. Och så ska vi kommentera den här. Någonting sånt där. Och så har vi start game. Och då kan vi ha någon sån där enkel kommentar bara. Och så har vi bara våran main klass. Kan vi ha någon sån här enkel kommentar. Vi skulle kunna ha den kommentaren även till själva main-metoden. Vi skulle kunna ha något sånt här också. Så att man vet att vi spelar ingen roll vad du skickar in till det här programmet. Vi kommer inte använda oss av det. Bra! Tack för det!